Dual The Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dual The Gaming Extra med mig Figen och ett nytt Hitman-avsnitt med ett elusive target, The Prince. Vi ska se vad det är. Good evening 47. Your target is Father Adelrico Candelaria, a Catholic cardinal considered by Vatican insiders as a strong contender to be the next pope. Okay. However, ICA files indicate there is a series of links between the target and the Pinochet regime in Chile in the 70s and 80s. Attans bananer. The target is currently on tour of Europe with a stopover at the church in Sapienza, where his itinerary states he will spend some time in prayer. He will be extremely well protected at all times by multiple layers of high alert security. The clock is ticking, 47. Ja då. Good luck. Tack så mycket. Huh. Då ska vi försöka planera lite. Vi börjar nog som vakt faktiskt, för då kan vi transportera vapen tror jag på ett annat sätt. Bamp. Vi vill ha ett snipergevär och i café basement tror jag är bra annars. Det kör vi på. Och den här är ju trevlig, alltså det är skönt ljud i den, men jag tror jag kör silent, eller vi vet inte hur långt bort han kommer vara. Vi kör den. Vi testar den. Vi tar med vår silverballer, alltid bra gift med sig. Och så tar vi med en vi tar med fibervien helt enkelt. Så tutar vi och kör. Får vi se hur det här går. Yes, yes, yes. Let's go. Ska vi döda alltså en stycken kardinal? Sen vet jag precis... Nu vet ju inte jag riktigt vart han är. Så det kan bli så att det här blir ett waiting game. Cardinal security team has locked down the Sapienza church. Och stop landing in. Och så ska vi ner för trappan här innan vi blir... Jag är flytt på det! Intelligence indicates a sizable team has secured every approach to the church and the target. Måste ut härifrån nu. Vilken våning är vi på? Just det, är han på andra sidan där som ser den. Finns det någon bra utgång förutom den där? Här har vi en trapp. Som jag missar totalt. Men det är väl bara uppåt, ja. Och så har vi Trattus hej! Jag känner mig så stressad av de här targetsarna. Ska du stå där hela dagen, eller? Vi har ju en låda där, men... Är det värt att liksom... slå ner han? Vi tog inte med oss någon mynt. Ska du stå så där hela dagen? Kan ju för sig gå från andra hållet. Han är ju i kyrkan då, gissar jag, och kommer gå ut från kyrkan. Nu vänder du dig självklart när jag går dit. Usch vad du var jobbig. Hej hej. Hey, what's up? Din mamma. Så där då. Ska vi ta oss härifrån och hämta vapen. Vi kan ta oss. Vi ser, vi har ju mainutgången där, känns ju lite... Gör så här helt enkelt. Kan vi volta över här någonstans? Det kunde vi faktiskt. Hopp. Hej, det var bara jag. Vart tog jag? Jag tog den i kaféet, men jag skulle ha tagit i ruinerna här. Just
Café Basement. Vi har inte lockpick. Får vi gå här överhuvudtaget? Det är då frågan. Hej. Vi får vänta nästan på att han öppnar dörren. Om vi inte går main ingången. Eller ska vi vänta på att han är klar snart, eller? Vi gör nog där chansningen. Hey, stay safe out there. Yes, box. I trespassing, yes. Hey. Aj. Excuse me, this is a private area. Det här var inte så bra. This guy's a raving lunatic. Nej, det... Sorry mannen, men det där är inte helt okej att du går och ser mig. Ja, dödade han inte i alla fall. Ja, där failar vi på direkten, Silent Assassin. Sen då ska det finnas en trapp här, va? Fortfarande trespassing. Och där har vi själva den... Där har vi en kamera. Där. Okej, men vi vet ju vart kameran i det här huset finns. Men då kan vi gå ut här ju. Jag har ju redan blivit rekordad. Hej. Oops. Hade ju varit trevligt att... vi skulle kunna egentligen gå upp i kyrktornet kanske. Men det är väl också trespassing på det. Tänkte om man tar han... Jag gissar att han ska... gå dit. Men ja, vi springer till kyrkområdet och försöker hitta en. Inte alls suspekt att springa runt med ett stort jävla snipergevär på ryggen. Det är typ stängt överallt. Och väldigt tight security. Där såg jag en vit prick. Vi får nästan gå via kloakerna då kanske. Och där står du och vaktar också. Hej. Be careful. Good hunt. Kommer vi igenom här då kanske? Sir, you are not authorized to be here. Nej, men... I have to ask you to stop, sir. Keep going. Glad I made it clear to you. Hopp. Vi skulle kunna ha tagit en position där uppe. Han lär ju komma ut från kyrkan någon gång, tänker jag. Vi gör nog så att vi springer tillbaka hela vägen. Känner lite tidspressen då. För att han kan ju komma ut när som helst från... Där har vi ingen access. Brrrra. Ingen som ser mig nu. Klamp. Jag tror ju inte... Nej, det är inte jätteultimat här. Klamp down, please. Just där i alla andra uppdrag, då har man ju någon typ av, vad ska man säga, förberedelse i och med att man vet vart målet finns. Men här är det ju inte riktigt likadant. Jag kollar så han inte har sprungit ut vakten och står kvar där, det gillar vi. Och just det, jag måste fixa det här med kamerorna sen. Finns det några fönster här? Jag kommer inte ihåg. Jag har ju ingen lockpick, vilket är väldigt dumt. Här skulle jag ju kunna stå i och för sig. Men det är väl en tomte som patrullerar här. Se om vi kan snika in här någonstans. Whoopsie popsie. Gardener. Livvakt där. Hej.
Är det prästen eller nissen där? Ursäkta, men kan du bara vända dem? Det var prästen. Han och hans lilla kråka, de skulle ut och åka och ingen hade de som körde. Pew, pew, pew. Väldigt många nissar som kan känna igen mig där. Undrar om han, targeten som är i, vad ska man säga, vanliga är där inne. Livvakt igen. Det är också bra med det här geväret att det är liksom dubbel zoom. Skulle jag så vilja ta mig upp. Hej. Där har vi faktiskt ett fönster. 1, 2, 3 och shotta bläng. Då ska vi ta oss upp här då. Vart är trappen? Det har jag glömt. Den är ju där. Jag ser den ju till och med på kartan. Slankan dit och en slankan hit och han hade ingen som körde och så vidare, va? Men vi måste göra så här, tror jag. Poff. Jag kör en snabb titt så vi inte missar. Kommer vi upp här någonstans eller är det bara liksom... Det vet inte jag. Där har vi något. Ett tejp, ja. Det tar vi med oss. Tack. Utan anledning så tar vi med oss det. Kanske finns någonting här som vi kan klättra upp på då. Där ser jag. De verkar inte röra på sig någonting. Kan du stänga dörren efter dig? Tack. Jag tänkte faktiskt att vi ska försöka ta hand om säkerhetskamerorna. Det finns väl inget ställe att se han på. Pam! Hade jag haft silence så skulle jag kunna testa och vräka ur klockan där, men det har jag inte, så jag vågar inte riktigt skjuta. Han är inte och spatserar någonstans där. Du var en sån nisse. Pew! Pew! Ja, det var just den här penetrerade. Man kan ju en wallbanger med den här. Det är lite coolt. Jag såg en som visste exakt vad det var, en sprängtunna och sitt mål. Så han typ så här och så bara BAM! Och så dödade han. Men ja, jag får sitta kvar här så återkommer vi helt enkelt när jag vet lite mer. Ja, nu har jag suttit där ett par minuter och det verkar inte hända någonting. Någonting jag har hunnit se dock är att den där nissen, han backar undan hit efter ett tag. Så att vi struntar nog i snipret och får ta honom på en annat sätt. Let's go. Vi ska ner i klakarna i tanken. Like a bevs. Hoppas att det är ingen som är i vägen här. Jag skulle behöva ta kamerorna här också. Men jag vill ju ta målet först i och med att... nu är vi, sprang vi för långt. I och med att... jag vet inte vart han går sen. Kan vi öppna den här inifrån? Ja, det kan du. Eller ut. Ja, det blir inifrån. Dubbelkolla här. De verkar inte ha rört sig. Hej Bosse, hej Lasse. Ja, jag vet. Klumpigt och
lägga egentligen geväret i kaféet. Och jag vet, jag kan restarta de här. Men jag tycker det är lite... det är mer charmigt att tänka att det inte går att restarta alls. Dör man så kan man inte köra igen. Men... Hey, what's up? Jag kör hardcore, kan vi kalla det. Bipiribappa, bipiribopapp. Det är nu han bara rör på sig och vi får kuta tillbaka som då. Hell yeah. Var är Bosse? Ska du flytta på det? Jag ställer mig här och stirrar på dig tills du vänder bort blicken. Tut tut. Oj, det finns lite duttar där nere också. Lite senare problem. Det finns en dutt... Nej! Klumpidumpigt! Okej, ny plan. Finns det inte en väg in här? Ska vi se. Där står det ju Nisse. Det är verkligen heavy security här. Gör sådär faktiskt. Oh jädrar. Hej. Jag kommer väl inte ens in här i och med att jag inte har nyckeln. Tänkte jag väldigt fel här. Ja då. Jag behöver nyckel. Till sewers. Inte mycket som går rätt alltså. Nej, vi dödat en i onödan och slaskat en stackars... glassarbetare. Jag tror vi kan komma igenom här. There's a dark angel that looks over me today. Det är jag där. Undrar om det där är kardinalen. Nu rör han sig ju lite i alla fall. Säg inte att han går ut nu. Han går ut nu. Fan! Den dritten! Fan! Ja, berben tills jag är på taket. Ja, då är vi uppe på taket och vi ser han inte. Den där vägen skulle man kunna ta. Det finns ju klättringsbar yta där. Han rörde ju sig ut här efter prästen, tyckte jag. Men det kanske är fel. Det här går ju inte riktigt som jag har tänkt mig. Det jag funderar är på att orsaka en paniksituation. Det vill säga skjuta där. Och se om klockan ramlar ner och om han förflyttas då, helt enkelt. Det är ju en chansning. Det är det ju. Ska vi se. Inga folk rör sig där. Alla står stilla där. Och jag vet inte ens om jag kan skjuta ner klockan med det här skottet, så att säga. Det kanske var en gardener jag såg. Han verkar ju stanna där inne. Så att... ja, det vill bara säga YOLO. Ursäkta, du är något i vägen där. YOLO! Någon target kill. Okej, okay. Vad händer nu?
Kommer de börja söka här? Är frågan. De kan ju typ inte hitta mig här. Ser ju inget direkt så som... Det var ju värt ett test i alla fall, tänker jag. Tänker, då ska de väl föra ut tomten. Jag gick en vakt ner i alla fall. Fortfarande searching. Undrar hur länge det pågår. Där var det någon som sprang in, så jag. Jaha, det här går ju inte någonstans enligt planerna. Om jag ska vara ärlig. Hey, what are you doing here? No, you are way out of bounds, sir. Det här går absolut inte enligt planerna. Det här kommer gå jättedåligt. Nu fegar jag. Vi replanar. Ja. Det var fegt, var det. Men så är det. Vart startar vi då? Gardener och sen tar vi ingen på oss. Eller Ica Safe, ska vi ta de kläderna. Och sen fel. Usch vad jag skäms lite. Nej, escape. Och sen är det väl F eller? F så. Och sen sätter vi dig i. Där skulle vi kunna sätta en picadoll faktiskt. Bam. Och ja, sådär. Det får bli sådär då. Here we go again. Yes. Tanken är då att komma in i prästassistenten, eller vad man ska säga. Hus, ta de kläderna vidare ner till kyrkan. A small group of demonstrators has gathered outside to protest, but they are being kept away from the target and the church itself. Intelligence indicates a sizable team has secured every approach to the church and the target. Nothing you won't be able to handle. Good hunting. Hoppas att det var här. Nej, det är ju köksnissen. Undrar vilken lägenhet han bor i. Är det här nere då kanske? Åh, hej. Nej, jag vill att du skulle hoppa ner. Ska vi se, här är det inte så mycket kläder. Det är väl bara militärkläderna som är där, va? Mansion security. Exakt, så kan man få tag på dem igen. Men det var inte riktigt min tanke. Och här badrum till badrum, badrum. Det är där jag kom ifrån till och med. Vi måste hitta den då. Här är vi balkong. Så kommer vi in här. Är det... Var tar vi den tratten då? Är inte det i den här lägenhetskomplexet? Är det någon lägenhet mer där? Känns inte som det. Jag kommer inte ihåg vilket hus det är i. Det är lite störigt faktiskt. Det finns ju ett par att välja mellan. Då hade vi security guards huset där här, kan man väl säga. Vi skulle kunna fortsätta här då och se om det finns en dörr till en lägenhet där. Det gör det faktiskt, så här hittar vi den. Cool. Finns det en nyckel här också? Tack. Då ska vi ut härifrån. Kan vi volta här? Nej, kan vi inte. Då går vi via trappen som vi har där, va? Det är någon som lagar mat här och gått ifrån pannan. Det är väldigt oansvarigt. Hur kommer du in i din lägenhet? Ja, via den dörren kanske. Tack. Tack.
Okej. Okay. Vi ska se om vi kommer in här. Hej, jag jobbar här. Salve, my friend. Stay back. The church has been shut down. See you Sunday. Får jag gå in här eller? Are you nervous? Oh, don't be. This is just a formality. Praise the Lord. Green light. Go ahead, sir. Tackar. Hoppas att de inte friskar mig någon annanstans. Där är vi en präst. Kan vi tydligt se. Hoppas inte du ska hit. Där har vi han. Jag ser han. Father Francesco, it is truly a pleasure to meet you. Welcome to Sapienza, your eminence. My poor church is hardly worthy of a prince of the church. Come now, Father. Your work as a man of faith is known around the world. Safe, the good works you do. It is simply what any person should do, Your Eminence. I understand now why they look up to you, my friend. That sounds very risky. YOLO! Aj, aj, det där är jättedumt! Nej, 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 nej! Fan! Mitt första failade alltså. Nu kan inte jag köra den här igen. Ever. Bam. Jag kan liksom inte... Jag kan köra briefingen, men inte mer. Escape liksom. That's it. Åh, fan. Jag blev för otålig. Jag får ändå tacka för att ni har tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Nu ska jag gå och gråta lite. Hej, hej. Just snabbt. Vi gör så här.